Så Ekeby, varsågod och rid. Därefter startnummer 18, Evelina Åkerman. Resultat för Emma Rydholm blev 7 fel, 3 var för överskridande maximitid. Tid 67,71 sekunder i fas 1. Jag visste ringa till dig med det där nu. Jag ringde och samma sekund så fick jag till dig. Jag sitter ensam kvar och hör varje tår vissla hallå ifrån ett ringlande spår. Var är du? Man kan undra när timmarna går. Du borde sett hur underbart jag mår. Jag ska bygga mig en båt och segla tills det blir vår. Jag ska försöka att förtränga doften av ett hår. Jag ska skrika så det hörs genom grå betong. För här kommer alla känslor. Startnummer 18, Evelina Åkerman, Remus, Trosa, Ryttarsällskap, varsågod och rid. Därefter startnummer 19. Resultat Josefin Kjellberg, Ariadne RP. 0 fel, 23,19 sekunder i fas 2. Hon är ny ledare i klassen.